Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, hur mår ni där ute i världen? Det är det mest helt enkelt. Vi mår helt okej faktiskt, med lov att säga. Jag läste på kommentarsfältet. Jag vet att jag ber som ursäkt för att jag inte jättebra på att läsa på kommentarerna. Jag lovar att det ska bli bättre på det helt enkelt. Så att, yes. Men jag ska tydligen skicka iväg en liten påskhälsning till en som heter Noah Gustafsson. Tjo Noah Gustafsson, jag hoppas att allt är bra med dig. Och att du får en redig, bra nu påskdag helt enkelt. Och påskafton och en hel del bra. Men bra, en bra dag helt enkelt också. Så jag hoppas att du också spanar in med YouTube någon helt enkelt. Det ska vara kul faktiskt. Det här var allt för min video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så får ni ha en underbar påsk och framförallt också en underbar påsk på det också. Så syns vi i nästa video. Tja.